Ja, då är det dags att kasta ankare. Och då har jag, som ni ser, fällt ner den så att den ligger så här. Själva baggan neråt. Och sen så behöver man ju se till att huvudströmsäkringen, eller man ska säga strömbrytaren, för ankarspetet på. Det visar jag i en annan film. Och sen behöver vi själva, och sätter man på den, då går ju displayen igång som finns på den pedestalen. Ser vi här. Ser vi att den lyser och att den är igång. Och ett alternativ är ju använda fjärren. Då får man trycka på båda de där samtidigt. Har man lite pip. Så, nu är den här på. Jag kan använda både bordpropellen och jag kan kasta ankaret med hjälp av den här också. Eller så använder jag då, som ni ser här, pil ner för att kasta det. Det är vilket som. Ja, så då kastar vi ankar här. Trycker jag här. Och jag trycker sen för att låsa ankaret. När vi kanske har kommit i land och sådär och vill bara låsa det. Så trycker jag på pil upp här en gång. Hör man att det låser. Nu är det låst. Kan man ju efterspänna här sen också. Men nu tänker jag att vi tar upp ankaret igen. Och det gäller att man själv har uppsikt och titta på ankaret. För den ska stanna automatiskt i ett sköljläge. Titta om den gör det här. Nu ska vi se här. Ta upp ankaret. Nu ska den stanna precis under vattenlinjen. Ska den göra det? Titta vad fint. Stannar den i ett sköljläge. Det händer faktiskt att den inte har gjort det. För här kan man ju då åka med ankaret så att den blir rent. Och sen har den ett automatiskt stopp till. Och det är när man drar upp den. Då gäller det att man trycker hela vägen här. Ser vi här. Där, klart. Och sen är det bara att hissa upp den här ställningen sen när vi åker. Som en extra säkerhet.